är en chans för eleverna att få testa på hur ett riksdagsval eller ett EU-val går till. En av Sveriges största demokratisatsningar för unga. Jag tycker det är viktigt att rösta i skolvalet, framförallt för att erfarenheten att man får lära sig och testa på hur det är sen i verkliga livet. Demokrati är viktigt för att det handlar om allas lika värde och jämställdhet i vårt samhälle. Att rösta i skolvalet är en självklarhet. För att om inte jag säger till om vad jag vill och inte vill, så kommer inte det här landet att fungera. Hej alla Sveriges elever och skolpersonal. Jag heter Andreas Norlén och jag är talman i Sveriges riksdag. Jag är glad att här och nu få tala med alla er som de senaste månaderna har haft samtal om politik och demokrati i era klassrum. Att få på det här sättet kommunicera med er som arrangerat valdagar, tagit emot röster och räknat röster. Att få tala med alla er elever som tagit ställning och gjort er röst hörd. Nu vet ni hur ett demokratiskt val går till. Och Sveriges beslutsfattare vet om en liten stund vad resultatet blir om landets elever skulle få bestämma. Riksdagen har firat och uppmärksammat demokratins genombrott i Sverige med ett jubileum 2018-2022. Jubileet började 100 år efter riksdagens principbeslut om att införa allmän och lika rösträtt, och det avslutades i år, 100 år efter att de första kvinnorna tog plats i Sveriges riksdag. Demokratin är ett stabilt statsskick i vårt land, men det är samtidigt sårbart. Vi ser i vår omvärld vad som kan hända när odemokratiska krafter inskränker människors fri- och rättigheter. Vi kan inte ta vår demokrati för given. Vi måste jobba för den varje dag. I skolan, på våra arbetsplatser, på vår fritid. Men vet ni, det är en värld. En del av er hade möjlighet att delta i de allmänna valen redan igår. Många av er kommer att kunna göra det om 4 år. Oavsett när ni får chansen, ta den. Det är genom vår röst som vi kan påverka, ställa krav och bidra till vår gemensamma demokrati och därmed i förlängningen påverka vårt lands framtid. Tack vare skolvalet vet ni dessutom precis hur det går till. Just som ni är jag såklart nyfiken på resultatet. Men framförallt ser jag fram emot att få höra vad ni har upplevt, fått lära er och hur ert skolval har varit. Till alla er som gjort skolval möjligt, tack! För att ni får Sveriges demokrati att fortsätta växa, leva och stärkas. Välkomna till 2022 års valvaka av skolvalet. Mitt namn är Babike Malik och under denna sändning ska vi få reda på resultatet för detta skolval. Denna valvaka är anpassad så att alla ska kunna ta till sig sändningen. Och under denna timme kommer vi åka ut i landet och träffa elever och lärare för att höra hur de har arbetat kring skolvalet, men även hur de jobbar vidare med demokrati. Men först vill jag fråga dig, Rebecka Hinn, utvecklingsledare på Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällsfrågor. Du har varit smidig i nätet under detta skolval. Hur många skolor har deltagit och på ett ungefär hur många elever skulle du säga att det är? Ja, men i år anmälde sig nära 1600 skolor och över en halv miljon av er elever hade möjlighet att rösta. Och det är fler än vid förra skolvalet. Och av de då som hade möjlighet att rösta så var det nära 400 000 av er elever som tog den chansen. Vi ser också att flera av er elever har valt att rösta blankt i år. Så ni är nog rätt många som tycker att det har varit ett svårt val. Precis som i riksdagsvalet så presenterar vi idag de preliminära siffrorna. Och direkt efter sändningen så kan ni sen gå in på vår hemsida som heter Skolval
www.mucf.se. Och där kan ni jämföra mellan olika kommuner och skolor och så vidare. Så in där och titta. Och de slutgiltiga resultaten kommer också finnas där i slutet av månaden på samma sida. Härligt. Ni hade ju också ett specifikt uppdrag inför detta skolval. Kan du berätta mer om det? Absolut. Vi skulle vända oss specifikt till särskolor och sen också till skolor i socioekonomiskt utsatta områden. Och när det gäller just skolor i socioekonomiskt utsatta områden så deltog de i högre utsträckning än andra skolor vid förra skolvalet. Och vi ser detsamma i år, så ni fortsätter helt enkelt att vara bäst i klassen, så heja er. Däremot så har vi inte nått fler särskolor, trots att vi har jobbat riktigt hårt för det tillsammans med många andra. Skolvalet är ju, som du sa i början, där, det är till för alla elever. Och att så många av er som går just i anpassad skolgång, som det kommer heta framöver, inte får möjlighet att delta, det är inte okej. Och vi måste tillsammans förstå var den skon klämmer. Samtidigt så vet jag att det finns många skolor där ute som arbetat hårt för att genomföra skolval för alla sina elever. Så vi har många goda exempel på att det faktiskt är fullt möjligt. Och lite senare idag är jag extra glad att vi har med oss Birgitta skolan som kommer att dela med sig av sitt skolvalsarbete. Yes. Ett stort ansvar och ett stort område ni försöker täcka. Mm. Men fanns det fler fokusområden så här specifikt som ni hade i detta uppdraget? Ja, inte i uppdraget, men nej, vi lade till ett eget. Till. För att vi såg nämligen efter att vi hade gjort en utvärdering från senaste skolvalet att det också är stor skillnad mellan friskolor och kommunala skolor. Så vi ville gärna ha med oss fler friskolor på tåget. Och vi har sett, eller vi fick väldigt fin respons från bland annat en stor friskolekoncern som tog ett centralt grepp och därigenom lyckades få med sig majoriteten av sina skolor. Så vi är glada över att vi i år ser att vi har fler friskolor med oss, men det finns absolut utrymme för många fler friskolor. Du svarade lite på det innan där, men kanske hur gjorde ni rent konkret? Det var ju ändå ni, du berättade användare av rektorer och annat. Finns det några mer exempel där? Eller du? Ja, precis. Men vi har egentligen kört en mix av olika insatser. Ja. Så dels har vi stöttat skolpersonal med lektionsupplägg och olika lärarhandledningar som vi har tagit fram tillsammans med andra lärare också. Och sen har vi haft riktade material just för särskolor och även skolor med yrkesprogram. Mm. Och sen har vi också skapat mötesplatser, såna här digitala erfarenhetsträffar där både skolpersonal och elever har kunnat dela med sig av vad som funkar och vad som är svårt när man ska jobba med demokrati i skolan. Och sen har vi också varit på de platserna där elever och skolpersonal är, som Nordiska skolledarkongressen och Särskolans rikskonferens och så givetvis elevorganisationernas stora evenemang. Ni har synts helt enkelt. Ja, det har vi försökt göra. Och hur känns det nu då? Ja, alltså det är riktigt, riktigt roligt att följa engagemanget. Jag har varit väldigt glad den senaste tiden. Och det finns ett fantastiskt engagemang där ute, både på skolorna men också hos väldigt många som jobbar med skolor. Så tjänstemän och andra, både på myndigheter och kommuner också. Så med andra ord, det finns många, många demokratikämpar där ute, vilket är härligt. Så heja er allihopa. Och jag vill tipsa er lite grann här. Vill ni själva ta del av det här engagemanget så kan ni gå in på valfri social medieplattform. Och så bara lägg in hashtag skolval 2022 så kan ni själv få upp flöden som visar exempel egentligen från hela landet. På tack så mycket, Rebecka. Tack själv. Utvecklingsledare då på ursäkta mig, MUCF. Och innan vi går vidare till då valvakans panel som vi ska presentera strax så ska vi få se lite hälsningar från elever runt i landet. Hej, mitt namn är Hadil och jag är elev på Dragonskolan i Umeå. Jag tycker att skolval 22 är viktigt för att det är ett superbra sätt att introducera och engagera fler unga elever till politik och demokrati där de bland annat får lära sig att rösta och lära sig hur valvaka går till men även att värdera och ta reda på vilka frågor som de tycker är viktigast i valet. Hej, jag heter Leia Almroth och läser teknikvetenskap på Maja Westkopp gymnasiet. Jag tycker att skolval är viktigt
eftersom det förbereder eleverna för det riktiga valet och för att det engagerar elever i politiken. Och det är väldigt viktigt om man ska kunna bevara demokratin i framtiden. Och nu vänder jag mig till vår panel som består av Erik Lundberg, docent i statsvetenskap vid Högskolan i Dalarna. Vi har Peter Fredriksson, generaldirektör på Skolverket. Lena Nyberg, generaldirektör på Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällsfrågor. Mason Joakimsbarn Persson, vice ordförande för Youth 2030. Och sen har vi Edvin Johansson, vice ordförande för på Sveriges elevråd. Varmt välkomna. Tack. Tackar. Ska vi se här. Varsågoda. Ska vi se här. Det var ju, men vi börjar här. Det var ju riksdagsval igår och idag går vi igenom de preliminära resultaten av Skolverket. Skolvalet. Mycket skol nu. Men då vill jag fråga er alla, varför är det viktigt att rösta? Och vi börjar med dig, Erik Lundberg. Nej, men jag tycker mycket klokt sades här i inledningen av ungdomarna själva. Och i grunden handlar det inte minst om att demokratin inte överlever utan aktiva medborgare. Det står ju oss alla fritt att engagera oss i föreningar, i politiska partier, skriva på namnlistor och demonstrera på gator och torg. Men när det kommer till den representativa demokratin så överlever den inte utan att vi går och röstar. Så att det är utomordentligt viktigt att vi också nyttjar den möjligheten. Sen är det ju naturligtvis så att utan att vi röstar så får ju våra politiker heller inte någon signal om vilka prioriteringar, vilka idéer, vilka önskningar som vi har. Och vi utkräver ju heller inget ansvar för de politikerna som har suttit vid makten och vad de har gjort och vad de inte har gjort. Så att det är väl åtminstone tre goda skäl till att rösta och det finns ju fler. Ja. Vad säger du, Patrik Fredriksson, generaldirektör på Skolverket? Ja, det finns ju många skäl och några har vi redan hört här, men ett skäl är naturligtvis att hela tiden skapa demokrati. Demokrati är ju en fantastisk idé, att alla medborgare i ett land har möjlighet att i ett val påverka vilka som ska styra. Det är en fantastisk idé. Det här med allmän och lika rösträtt är en fantastisk idé. Men för att den här idén ska bli verklighet så är det ju det vi har hört. Det är helt nödvändigt att alla vi som har möjligheten att rösta går och röstar. Det är då vi skapar demokratin. Och sen är det förstås så att vi kan påverka. Det får man inte glömma bort. Vi har möjlighet att påverka det som händer i våra egna liv men också det som händer i samhället. Och det är verkligen anledning nog att rösta. Sen får vi väl hoppas att när man röstar så försöker man också sätta sig in i olika frågor och man tittar lite närmare vad olika partier tycker. Och på så sätt så gör man ställningstaganden, alltså man får mer kunskap då inför ett val. De där kunskaperna är bra att ha med sig genom hela livet. Så att det var väl några skäl. Ja. Fostran också in i, ja. I demokratiskt förhållningssätt. Det är väl en fjärde sak. Alltså man behöver ju träna på att vara demokrat och fungera i demokratiska sammanhang. Ja, ja men det var en radda där. Jag tänker att jag lämnar över ordet till Lena Nyberg som står bredvid dig där. Ja, mycket klokt är sagt, men man ska ju komma ihåg att röstandet är ju grunden för demokrati. Och demokratin är ju det viktigaste vi har och vi kan inte ta den för givet. Vi ser hur det ser ut i andra länder runt omkring oss. Och man naggar demokratin i kanten och det är väldigt farlig utveckling. Men sen som flera har sagt också så är det ju viktigt att unga som går och röstar får vara med och bestämma. Om man inte röstar så får man faktiskt inte vara med och bestämma över hur riksdag, region och kommun styrs. Och det är ändå ens framtidsfrågor som avgörs där. Och så tycker jag ju också, om man röstar, om man är delaktig i samhällsutvecklingen, då har man också större chans att ha tilltro till samhällets processer och de politiska processerna. Och det är väldigt viktigt för att vi ska ha ett stabilt samhälle. Så tilltron till
processerna är så grundläggande och det får du bara om du känner att du själv kan vara med och påverka. Tack så mycket Helena Nyberg, generaldirektör på MUCF. Och jag vänder mig till dig, Mason Joakimsson Persson. Ja, nu har ju många anledningar till röst har ju sagt. Ja. Och jag håller ju med om det som sagt såklart. Så jag vill bara trycka på det här med att rösträtten som vi har idag, det är både en rättighet, den största grundpelaren i vårt demokratiska samhälle. Och det är såklart att vi ska utnyttja den. Men det är också en skyldighet. Vi har en skyldighet gentemot oss själva, varandra, framtida medborgare. Att vara med och styra, att uttrycka oss, att bestämma, att trycka. Så att rösta, det är både att utöva sina rättigheter och att ta ansvar för sina skyldigheter i en demokrati. Därför är det viktigt att rösta. Tack så mycket. Och Edvin Johansson, hittar du någonting du vill tillägga? Nej, men jag kan bara hålla med om det som alla har sagt. Och jag tror verkligen att genom att gå och rösta så har man också... Man kan känna ett ägandeskap över demokratin och man kan känna att den också tillhör en själv och att man har möjlighet att påverka. Men håller med det alla sagt. Tack för det. Och vi alla kommer ju prata lite mer fast senare i denna sändning. För nu är det dags för första delen av det preliminära resultatet i skolvalet. Norra riksområdet sträcker sig från Värmland, Dalarna, Gävleborg och norrut. Kartan visar att det är oerhört jämnt i toppen. Moderaterna får 24,38% av rösterna, men med 24,67% blir Sverigedemokraterna det största partiet. Därefter, med 17,34%, hamnar Socialdemokraterna. Minst antal röster får Feministiskt initiativ, med strax över 1%. Men såväl Miljöpartiet som Liberalerna får under 4%, och hade alltså inte tagit plats i riksdagen om eleverna i norra riksområdet fått bestämma. Och nu ska vi ut i landet, närmare bestämt till Södervärnsskolan i Visby, som är en av de största skolorna på Gotland. Och där har vi med oss vår reporter Tim Lundberg. Ja, precis. Jag befinner mig på Södervärnsskolan i Visby på Gotland. En av skolorna i Sverige som har arrangerat ett skolval. Och med mig har jag både elever och en lärare. Och jag tänker att vi börjar här med Erik Wennström som arbetar som SO-lärare här på skolan. Hur har skolans arbete sett ut inför skolvalet? Ja, egentligen så började vi redan förra läsåret med att planera upp den valdebatt som vi har haft. Kanske vi återkommer till. Ja, från dag ett så satte vi igång med valarbetet här, gått igenom partierna, demokratins principer, mycket om hur röstandet går till. Vi har planerat skolvalet som vi då höll den 7 september. Mycket jobb kring detta. Det ter sig ganska naturligt, just väldigt tacksamt när det är valår, definitivt. Och det låter på dig som du tycker det är viktigt. Varför då? Ja, vi delar ju så att säga... Ja, värna om rösträtten, demokratin. Och då gäller det ju verkligen att man vet hur det går till. För vad jag har förstått så ser vi ju att valdeltagandet bland unga sjunker. Och det är ju lite alarmerande. Ja, och ni har ju anordnat en debatt också, som du sa. Kan du berätta mer om det? Ja, då hade vi alla, det var för 2 veckor sedan, då hade vi alla riksdagspartiernas ungdomsförbund samlade på scen. Någon var härifrån ön, de flesta var influgna från fastlandet då. Och vi hade 4 sittningar med över 500 elever i varje. Vi samarbetar med gymnasieskolan en bit bort här. Och eleverna har skrivit frågor som då ställdes till partirepresentanterna som var väldigt på hugget för att besvara. Och det handlade om jämställdhet, migration, försvar, miljö. Ja, de stora frågorna idag. Tack så jättemycket. Vi återkommer till dig. Vi ska vända oss till några elever som har arrangerat skolval här på sin skola. Vad heter ni? Kan börja där. Jag heter Gry. Jag heter Agnes. Jag heter Nelly. Och hur har ni arbetat med skolval innan själva valdagen? Ja, men vi har hållit på och snackat rätt mycket om vad som händer i riksdagen och vad det är för partier och så. Skulle du säga? Ja, samma sak som Gry sa, men att det har varit mycket så här att vi har gått igenom vad de olika partierna står för och lite hur demokrati fungerar och Sveriges lagar och hur riksdagen ser ut och så. Varför är det viktigt?
Alltså jag tycker att det är viktigt för att man känner sig att man måste få med Sveriges ungdomar, för att det är liksom vi som kommer bygga Sverige i framtiden och så. Och om vi går till själva valdagen, hur såg den ut och vad gjorde ni för någonting? Ja, vi började klockan 8 och så gick vi till B-hallen som är en liten del av vår gympasal. Så kom första klassen klockan 7:15. Sen var det drygt 20 klasser. Och så höll vi på till 3:20. Och sen gick vi in och räknade rösterna. Och vad gjorde ni under den här dagen? Vad var era olika roller? Alltså, jag stod mest och välkomnade alla och förklarade för dem vad de skulle göra. Men man kunde ju även sitta borta vid valurnan och räkna rösterna och se till så att röstkorten och människorna, att det var rätt och sådär. Och ni har ju också röstat då under skolvalet. Var det lätt eller svårt att välja parti? Jag tyckte att det var rätt svårt. Varför det? För att alla partier har olika åsikter, vilket gör att det kan bli rätt trögt för att hitta vem passar just mig och så. Var det någon som tyckte det var lätt? Ja, jag tyckte att det var ganska lätt att välja ändå. Jag hade ganska klart för mig vad jag röstade och vad jag vill och sådär. Och som Erik sa här innan så har ni haft en debatt där politiker har varit här och pratat. Hur var det? Jag tyckte att det var ganska intressant att få lyssna på vad partierna stod för och vad de ville. Och jag tyckte också att det var liksom trevligt, för då kunde man få en bättre uppfattning för vad man skulle rösta. Jag tror att det hjälpte många elever. Och ni fick ju ställa egna frågor. Vad frågade ni för frågor? Ja, men det var väl lite så här om mensskydd skulle vara gratis, om miljön och ja, ekonomin. Vad har ni lärt er av skolvalet skulle ni säga? Ja, men det är ju hur ett val går till ungefär och vad de olika partierna står för. Tack så jättemycket. Jag vänder mig tillbaka till dig, Erik. Hur kommer ni fortsätta arbetet med skolvalsresultatet nu efteråt? Ja, givetvis kommer vi följa upp det och lite jämförelser med vårt eget kontra riksresultatet. Och vi har ju också ett utbyte med regionstyrelsen här på Gotland. Gå ner med elever och hälsa på och träffar faktiskt våra högsta politiker på lokalplanet. Och sen så även då har vi tidigare i alla fall åkt med våra åttor till riksdagen över ett dagsbesök i Stockholm. Och det ska ni göra nu också, eller? Det hoppas jag verkligen. Och vad tycker ni om det? Ja, det känns kul. Spännande. Tack så jättemycket. Det får bli avslutande ord härifrån Visby på Gotland. Och vi lämnar över tillbaka till studion i Malmö. Tack så mycket, Tim Lundberg, vår reporter, och Södervärnsskolan i Visby. Och jag tänker att vi ska kolla på lite fler hälsningar från elever som har varit med och röstat i skolvalet. Hej, jag heter Rebecka och jag går på Internationella Engelska Gymnasiet. Jag tycker att skolval 2022 är viktig eftersom det skapar möjligheten att prata om demokrati och hur viktig den är för vårt samhälle. Men det skapar också engagemang att vilja använda demokratin och dess fördelar för att kunna forma ett bättre samhälle. Karim Deep heter jag. Jag är från Katrineholm. Jag går naturvetenskapsprogrammet på Prins William Gymnasium i Flen. Jag tycker att skolval 2022 är jätteviktigt och det är verkligen jättebra möjlighet för dig som elev om du vill göra din röst hörd. Och nu är det faktiskt dags för den andra delen av det preliminära resultatet av skolvalet. Då är det dags att addera resultatet från östra riksområdet, där Stockholm, Uppsala, Södermanland, Östergötland, Örebro och Västmanland ingår. Nu kan vi konstatera att Moderaterna ligger ensamma i topp med sina 26,56% av rösterna. Sverigedemokraterna har en andra plats med 19,61%. Socialdemokraterna ligger kvar på en tredje plats med 16,63% av rösterna. Feministiskt initiativ ligger kvar på strax över 1%. Även Miljöpartiet och Liberalerna ligger kvar i botten med nu över 4%-spärren. Intressant att notera är att Vänsterpartiet, Kristdemokraterna och Centerpartiet går jämnt. Samtliga får omkring 8,5% av rösterna.
Ja, det var då den andra delen av resultatet. Och kom ihåg att det är det preliminära resultatet. Och den sista delen kommer vi få se snart, men vi ska ut i landet igen. För vi ska besöka Birgittaskolan i Örebro, som är en statlig regional specialskola som bedriver tvåspråkig undervisning i en teckenspråkig miljö för elever som är döva eller har en hörselnedsättning. Och med oss har vi Birgittaskolans egen reporter, Tommy Rangsjö. Ja, hej och välkomna hit. Jag har ju elever här hos mig och då ska de få presentera sig. Ja, jag heter Hugo och jag är elevrådsordförande. Och jag heter Lou. Ja, då vill jag fråga, hur känns det? Nu har ni röstats, hur kändes det? Ja, det känns bra, jag är nöjd och det verkar bli spännande sen. Jag tycker också det är spännande också att titta på hur resultatet kommer att bli. Mm. Ni har ju röstat på ett parti. Tyckte ni att det var lätt eller svårt? Jag tyckte det var ganska så svårt. Sådär. Jag försökte föreställa mig hur det kan vara på riktigt. Då var det lättare att välja och välja rätt. För mig var det enkelt. Därför att partierna har olika politik och det kan skilja sig ganska så mycket. Men ja. Och nu under den här tiden, vad har ni lärt er? Ja, att det finns partier med samma åsikter, men alla har ändå inte samma åsikt. Utan man måste undersöka alla partier och titta på alla åsikter och ordentligt och se så att man väljer rätt. Det vi har lärt oss är hur debatter fungerar, hur man ska ha ett argument, vad deras åsikter är, vad som är noga och gå in på djupet. Mm. Det finns ju massor med olika frågor. Vilken fråga tycker ni har varit viktig? Jag skulle säga mänskliga rättigheter, men samhällsfrågor är också jätteviktiga. Och för mig är det viktigast med samhället, att man ska kunna förbättra och de man väljer, hur ska de kunna göra samhället bättre och få det framåt, men också skolfrågor. Och ni har ju varit med och röstat, det här att ni har deltagit, är det viktigt? Ja, det tycker jag, men man tänker inte alltid så. Man tänker bara att ja, men jag är bara en röst, det är inte så viktigt. Men om man röstar så kan man göra skillnad. Och om man inte röstar så har man inte rätt att klaga, så att säga. Och också för att det är så jätteviktigt. Det kanske bara är en röst, men är det några som vinner som man inte är nöjd med, det är det för att jag inte själv har röstat. Så det är viktigt att vara med. Mm. Och tack till er då. Och tack till er alla andra. Hej! Tack så mycket, Tommy Rangsjö och Birgittaskolan. Ja, om man inte röstar har man inte rätt att klaga, fint sagt. Nu faktiskt så ska vi presentera då den sista delen av resultatet, som är då det nationella preliminära resultatet. Nu har vi hela Sveriges karta framför oss och det är dags att ta reda på vad resultatet blir när Sveriges elever får bestämma. Flest röster har Moderaterna fått, nästan 27%. På andra plats kommer Sverigedemokraterna med nästan 21% och på tredje plats Socialdemokraterna med strax över 16%. När vi summerar kan vi också konstatera att Miljöpartiet och Liberalerna landar på strax över 4%. Att Vänsterpartiet och Centerpartiet nästan når 8% var och att Kristdemokraterna får 9,26%. Det enda partiet som inte hade klarat 4%-spärren är Feministiskt initiativ, som slutar på 1,26%. Ja, äntligen har vi då det hela preliminära resultatet av skolvalet 2022. Men innan jag släpper in vår panel så ska vi besöka sändningens sista skola. Det är då stiftelsen Viktor Rydberg gymnasium och högstadie i Sundbyberg. Och reporter på plats är Charlotta Granat som också är lärare på skolan. Och där har vi er. Välkomna.
Tack så jättemycket. Tack snälla. Och vilken bra sändning. Vi är laddade här i Sundbyberg. Välkomna till oss. Ni är alltså på besök på Stiftelsen Viktor Rydbergs högstadium och gymnasium. Och vi har genomfört skolval på båda platserna, både högstadiet och gymnasiet. Vi har också genomfört en hel demokrativecka där vi startade varje lektion med 15 minuter demokrati. Och det har vi gjort i alla ämnen och vi har satsat och förberett oss under lång tid. Och med mig här idag har jag elever från gymnasiet och högstadiet och rektor Kajsa Permell. Och skolvalet, det är en del av ett pågående demokratiarbete här hos Stiftelsen Viktor Rydberg. Och Kajsa. Hej. Och när vi pratade och diskuterade om att vi ska genomföra skolval här på Stiftelsen Viktor Rydberg så sa du självklart. Och varför var det det? Både för dig och hela skolledningen? Jag tänker egentligen att skolvalet är en liten del, eller en stor del av vårt demokratiarbete, inte bara skolvalet utan vi jobbar väldigt mycket på andra sätt med demokrati. Och egentligen så handlar det om värdegrundsfrågor. Vi vill ge lika förutsättningar för att kunna ta ställning och för att kunna utveckla relationer och skapa goda värderingar. Vi ska inte bara skapa eller få eleverna att lära sig saker, vi ska också få dem att bli goda medborgare. Ja, men precis. Så skolvalet var då en naturlig del av det här arbetet. Ja, men vi har ju genomfört både en demokrativecka med ett aktivt arbete med vår skolbibliotekarie som har köpt in litteratur. Vi har granskat partier och med källkritik och vår skolbibliotekarie Rickard har också då köpt in litteratur kopplat till det här. Men hur kan man som skolledare organisera för att få med hela skolan i det här arbetet? Och har du några tips till andra skolor? Jag tänker att man ska säga det som en helhet. Jag tänker som jag hörde på någon annan här, att man kan inte bara börja i augusti. Vi har hållit på ett år i förväg och inte bara prata skolval utan demokrati i många frågor. Och därigenom kan man också lägga grunden för engagemanget hos eleverna, hos lärarna och faktiskt också all personal. Både vaktmästeri, administratörer och så. Så att få med alla personalkategorier, men inte minst era elever. Ja, men precis. Och det här tipset, börja i tid, kanske är ett bra tips. Organisera för det, att få med alla, all personal och alla elever. Och då behövs det ju tid. Precis. Möjliggjort tid. Ja, jag tycker det. Jag tycker att vi har börjat också. Vi har haft en grupp lärare som har engagerat sig lite extra. Har tagit reda på saker, har gjort upp metoder, har strukturerat. Som har gjort att andra har lättare att följa med. Så att om man gör det i liten skala och tar ett steg i taget, då blir det också möjligt på lång sikt att göra saker och ting. Tack för detta. Och om du har en sista grej. Demokrativecka, demokrati i alla ämnen. Hur är det möjligt? Ja, vi testar. Och det behöver inte vara så komplicerat. Om vi hjälps åt, om vi skapar banker av idéer, av diskussioner, om vi får eleverna och med oss, då går det ganska mycket lätt att få en 15 minuter per lektion i varje ämne, det skulle jag säga. Ja, ja men mycket, mycket spännande. Och det är ju så att organisera för demokrati med en liten grupp från början. Och jag hade förmånen att leda den gruppen inom ramen för första läraruppdraget. Och sen har det spridit sig och blivit förankrat på hela skolan. Så att organisera. Bra tips. Nu vänder jag mig till er. Och här har vi en högstadieelev. Vem är du? Ja, jag heter Niro och jag går i åttan. Och vem har vi här? Och jag heter Ariana och jag går i tredje året på gymnasiet. Ja, men precis. Och ni har ju fått rösta i skolvalet, båda två. Men det var ju lite extra med det här valet för din del. Kan du berätta? Jag är ju också förstagångsväljare. Så att det var lite dubbelt för mig då. Att både få vara röstmottagare på skolvalet och sen vara delaktig i det riktiga riksdagsvalet. Det var kul. Ja, men precis. Och den första viktiga frågan. Är det viktigt att skolor medverkar i skolval, tycker ni? Ska vi börja med dig? Nej. Det är viktigt att veta vad barnen tycker. Men jag tycker det är bra att
man lär barn om politik så att man är politiskt medveten. Mm. Det är ju så en demokrati funkar. Jag håller helt med. Det är verkligen viktigt att ta sin egna röst och använda sin röst och göra den hörd. För det är vi som kommer leda framtiden sen. Mm. Och på gymnasiet, jag vet ju att ni fick utbildning till att vara röstmottagare också. Okay. Ja, och den använde ju du också sen, för du var ju också röstmottagare. Precis, det var jag. Jo, men jag hade väl ändå ganska bra koll tycker jag. Det flöt på väldigt bra, man fick hjälpa folk och vara där och visa dem hur de skulle göra och sånt. Så det var också väldigt givande såklart. Mm. Jag lärde mig otroligt mycket av det, båda gångerna. Ja, men precis. Så att det här, det vi gör i skolan, det är ju faktiskt på riktigt. Mm, verkligen. Mm. Skolvalet ser precis likadant ut som det riktiga stora valet. Det gör det faktiskt. Och vad hade ni för aktiviteter? Ska vi börja med högstadiet? Vad gjorde ni till exempel? Vi hade framförallt SO. Mm. Så hade vi mycket med att vi skulle försöka få fram frågor som vi sen kunde gå och ställa, testa dem i valstugorna. Mm. Sen, det var inte direkt planerat, men jag har gått runt och debatterat väldigt mycket med en annan klasselev. Så. Ja. Det har varit väldigt kul faktiskt. Ja, och pröva sina tankar och möta olika perspektiv i olika frågor. Ja, ja, jag tycker det är jätteviktigt att se, vad ska man säga, den andra sidans perspektiv. Mm. Man får en bredare perspektiv på vad folk och människor tycker. Mm. Och varför de tycker så. Och var det någon speciell fråga som gjorde att ja, men det där var viktigt för mig? Någon samhällsfråga eller liknande som ni spanade extra på? Jag skulle säga sjukvård och miljö var väldigt viktigt för mig. Det var det som avgjorde vad jag röstade på. Okej. Ja, liksom välfärden och miljön. Ja, samma här. Ja. Och att hela skolan och hela campus med ett högstadium och gymnasium. Och det ska vi säga, vi är drygt 1100 elever här i Sundbyberg. Så det är ett stort campus, kan vi säga. Fick vi en spontan reaktion här. Och det är många som har haft möjlighet att gå och rösta. Och vi har också schemalagt så att ni alla fick möjligheten att göra det under skoltid. Det var något som vi tyckte var oerhört viktigt. Men att vi gjorde det här gemensamt, vad betyder det? Det var väldigt viktigt faktiskt, för det blev väldigt naturligt att man gick och röstade. Mm. Det var självklart att alla gick ner och röstade på sin tid. Mm. Och alla fick liksom, ja, men lägga sin röst. Så även om det är väldigt mycket snack i korridorerna vad man ska rösta på, så fick man ändå bestämma själv när man väl stod där bakom. Mm. Så det var väldigt häftigt att känna på faktiskt. Det var väldigt privat faktiskt. Mm. Det var ganska skönt. Mm. Det var lugnt och ja. Mm. Sen också, bara gymnasiet hade fått bestämma, hade det inte varit demokrati så. Exakt. Så det är hela campus. Och det var ju verkligen mycket prat om politik och samhällsfrågor. Och ni kommer ju få intyg och även ett diplom för era insatser med koppling till skolval. Och det är ju någonting som MUCF har tagit fram. Så det rekommenderar jag faktiskt alla skolor att ge eleverna diplom och intyg för deras insatser. För nu bygger ju våra elever sina CV:n, hörni. Så, och jag vill ställa en fråga till dig också, Kajsa. Hur ser vårt fortsatta arbete ut när det kommer till demokrati? Är det över nu när valet är över? Nej, jag tänker precis som jag hör de kloka eleverna här, så det här början på, vi är ganska ny skola, det här är vårt första skolval. Och tänk vad vi har lärt oss på det, vad vi kan ta vidare till nästa. Men egentligen så är det vi gör varje dag. Allt ifrån att stå i entrén och säga hej till varandra, till att lyssna på varandra, till att debattera. Men också få in det i alla ämnen, både med personalen men framförallt med eleverna. Men ja, det verkar som att vi tappade ljudet där, men vi tackar så mycket till Charlotta Granat och Viktor Rydbergs gymnasium och högstadium. Ja, deras arbete tar vi med oss, för nu ska vi bjuda in panelen här igen. Ni har ju suttit här och sett de olika skolorna vi har besökt, lite hur folk har arbetat och framförallt sett då det preliminära resultatet. Men jag tänker att jag ska börja med dig, Mason Joakimsbarn Persson, vice ordförande för Youth 2030. Eller ska man säga det på det engelska? Nej, Youth 2030 är jättebra. Fantastiskt. Ni pratar ju om att sänka rösträttsåldern. Till vilken ålder tänker ni då och varför? Vi jobbar mycket med sänkt rösträttsålder till 16.
Och det handlar egentligen om två olika linjer, vilket faktiskt visar sig väldigt mycket nu när vi får de här rapporteringarna från skolorna. Den ena linjen har att göra med rättvisa. Där vi ser att ungefär samma argument som för 100 år sedan när folk argumenterade emot kvinnlig rösträtt, det som kallas liksom lika rösträtt, att man skulle vara inkompetent eller inte vill vara med och bestämma. Liknande argument används idag mot den här gruppen då, 16- och 17-åringar som är drygt 200 000. Och där vi ser att det är rättvist att rösta för att man har gått ut grundskolan, den obligatoriska utbildningen. Man får starta och driva företag. Man betalar skatt både liksom, på sin lön men också mycket av den skatten vi betalar går ju till kommunen där många beslut som rör barn och unga fattas, till exempel genom skola och så. Att 16- och 17-åringar idag är en bidragande faktor i samhället lika mycket som alla vuxna över 18 och trots det inte får vara med och bestämma och styra över sina liv på samma villkor. Man har samma skyldigheter, man följer samma lagar, man betalar samma skatt, man bidrar, men man får inte ut samma saker i rättigheter. Och sen den andra linjen är att det är hälsosamt för demokratin. Mm. För att hålla en levande demokrati som fortsätter utvecklas, där alla människor känner sig inkluderade och välkomnade och viktiga i vårt samhälle, så är det bra att sänka rösträttsåldern. Och för att hålla kvar där vid demokrati, nu har vi hört på de här olika skolorna som vi då besökt under sändningen. Vad tänker du kring deras arbete när det kommer till demokrati? Och hade du velat fylla på med någonting rent som det var en tanke i huvudet eller liknande? Nej, jag tycker att det är många bra saker som de lyfter. Och framförallt tänker jag det här att få in den här demokratikvarten som en av skolorna hade i början av lektionerna, om man skulle kunna ha det inte bara när det är skolval utan hela tiden för att öka kunskapen kring demokratin hos barn och unga i skolan och även på andra platser i livet, även om just skolan är där unga spenderar mest av sin tid. Så jag tycker det är många, många väldigt bra initiativ. Mm. Fantastiskt. Och Erik Lundberg, docent i statsvetenskap vid Högskolan i Dalarna. Vad tycker du är den demokratiska nyttan med skolvalet? Ja, jag tror att det finns flera nyttor med skolval likt dessa. Och låt mig nämna tre saker då. Den första är väl att det ger en ytterligare möjligheter för skolan att stärka ungas medborgarkompetenser så att de kan förverkliga sitt medborgarskap helt enkelt. Och det handlar om, så som vi har sett här i de här inslagen, att unga får möjligheter att lära sig mer om det politiska systemet, hur valsystemet ser ut, hur det går till att rösta och inte minst vad de olika partierna tycker i olika typer av frågor och vilken ideologi de är grundade i. Och det där tror jag är ganska viktigt i min och min kollega Ali Abdelsades forskning som finns sammanfattad i en rapport som har getts ut på Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällefrågor. Så ställer vi just den frågan till ungdomarna själva. Vad tror ni skulle behövas för att fler unga skulle kunna gå och rösta? Och då säger de att vi behöver mer kunskap. Vi behöver lära oss mer om just de här sakerna. För att det politiska landskapet är svårt och komplext. Och det har de ju väldigt mycket rätt i. Så att det är ett skäl. Och sen tror jag också att skolvalet har en potential att stärka den politiska jämlikheten i vårt land. Vi ser ju i samma rapport som baseras på data från 2018 att det finns besvärande ojämlikheter när det gäller vilka unga som går och röstar. Det finns bostadsområden där en betydligt lägre andel unga går och röstar jämfört med andra, bara några hundra meter därifrån. Och då är ju skolvalet en sak som man faktiskt kan göra för att, så att säga, få fler unga att gå och rösta. Så det är ju en sak. Och sen en tredje grej som jag skulle vilja nämna, det är ju också att det här är ju i kraft av den omfattning som skolvalet innebär med så många skolor, så många elever som uttrycker sin politiska uppfattning, så är det ju en ganska bra signal till våra politiker om vad våra ungdomar hyser för politiska uppfattningar. Och hur kanske framtiden kommer att gestalta. Så att
Till de ungdomar som kanske tror att och känner att det här inte är på riktigt, så skulle jag bli mycket förvånad om politikerna inte har uppmärksammat det här valresultatet. Vi ser ju både talmannen och höga tjänstemän här som är med här idag. Så att även om ungdomar kanske inte har direkt inflytande ändå, så har de ett indirekt inflytande i hur framtiden kommer gestaltas. Så att det skulle jag vilja nämna som tre anledningar. Det finns ju fler också förstås att fylla på här. Men du kan svara lite på det där, men på vilket sätt kan skolan då bidra till att stärka demokratin i allmänhet och unga i synnerhet? Du var lite inne på det, märkte jag nu, men jag blir bara intresserad när du säger med er studie som ni gjorde, den här forskningsstudien. Den hette Ungas röster, eller hur? Ungas röst. Ja. Ungas röst, tack. Det är mig som sa med det här med 16, att rösta när man är 16. Var det någonting som kom på tal i er studie? Ja, vi ställde faktiskt också den frågan till ungdomarna som vi träffade. Det var ungdomar från Boden i norr till Trelleborg i söder. Intrycket som vi fick, det var att många var ganska tveksamma till den här idén. De tyckte att de själv inte var tillräckligt mogna för att rösta. En tolkning av det som vi gjorde, det var att unga uppvärderar rösträtten och valdeltagandet så pass mycket så att man kanske inte riktigt själv ser att man är redo. Men det kan ju också vara att man kanske saknar den där kunskapen och att det politiska landskapet också har blivit lite mer svåröverblickbart. Så det var deras dominerande bild. Men sen huruvida de faktiskt är mindre kompetenta eller mogna, det återstår att se. Det behöver inte alls vara så. Nej, verkligen inte. Får jag säga att det finns forskning på det? Absolut, som inte skiljer just när man pratar mognad, så finns det ingenting som tyder just i så här hjärnans utveckling, ansvarstagande, kännande av skyldighet och så. Finns inget som skiljer mellan 18- och 16-åringar. Så att om man ska liksom prata om den aspekten, jag känner igen den här bilden. Vi träffar ju också unga som tänker så här, att nej, men varför skulle jag få rösta? Jag klarar inte av det. Men man kompetenstestar ingen över 18 på rösträtten. Nej. Det är bara baserat på att man har fyllt år. Mm. Så att jag känner igen din bild. Mm. Ja, verkligen. Jag tänkte fråga dig, Lena Nyberg, generaldirektör på MUCF. Du har ju tidigare pratat om vikten att lyfta resultaten från ungas röst. Ungas röst. Görs det idag, tycker du? Det finns mycket kvar att göra, men det är ju ändå så att skolvalet är ett sätt att visa på att unga kan vara delaktiga och kan gå och rösta. Och jag skulle faktiskt också vilja passa på att tacka alla de som har gjort det här möjligt. Både min egen personal, men framförallt också ute på skolor och så. Det visar ju att demokrati tar faktiskt både tid och arbetskraft. Men det finns många sätt att engagera unga på. Skolvalet är ett. Jag skulle ju gärna se att vi fortsättningsvis nu ser mycket mer av politiska samtal i skolan. Att partierna och deras ungdomsförbund kommer ut i skolan så att unga får möta politiska företrädare. För samma rapport som vi pratade om alldeles nyss, så kan vi konstatera att unga får inte frågan om de vill vara med i ett politiskt parti. Och vill vi verkligen att ungas röster ska höras, så är det ju inte bara att rösta, utan det är också att företräda, att vara med och fatta beslut. Och det kan man bara om man är vald politiker i fullmäktige, regionfullmäktige eller i riksdagen. Så att det är viktigt att vi får in unga. Men sen gör civilsamhället ett fantastiskt viktigt jobb också. Det är många unga som gör sin röst hörd genom att vara med i en civilsamhällesorganisation. Och den här rapporten som vi nu har pratat om visar ju också att har man varit aktiv i civilsamhället, så är det större andel av dem som både röstar och sen också är partipolitiskt intresserade. Generationen av unga idag är samhällsintresserade, men vi måste också ge dem möjligheten att vara med och påverka i kommunal verksamhet och i regional verksamhet och på nationell nivå. Så vi behöver ha ett ungdomsperspektiv i allt det vi gör. Tack, Lena. Jag tänkte släppa in Peter Fredriksson som står där bredvid dig, generaldirektör på Skolverket. Peter, vad anser du att fokus borde vara på för att se till att det demokratiska arbetet i skolorna fortsätter även efter ett skolval?
Skolan har ju två uppdrag, brukar vi på Skolverket säga. Det är kunskapsuppdraget och det är demokratiuppdraget. Och det där ska man ju jobba med hela tiden. Och jag förväntar mig heller inget annat utan att skolorna hela tiden utvecklar elevers kunskaper om demokrati, förståelse för demokrati, ansvarstagande för demokrati, allt det där vi har pratat om här idag. Men att man också parallellt med detta hela tiden fördjupar de där kunskaperna som elever behöver ha då för att kunna vara medborgare och ta ställning. Så att det är väl min uppmaning, jobba vidare med det som är skolans kärnuppdrag, demokratiuppdrag, kunskapsuppdrag, men också det som jag tycker Lena är inne på, flera var inne på, att det är ganska få elever som engagerar sig i olika partier. De engagerar sig ju i olika frågor. Och då måste vi fundera på hur ska vi få fler elever som engagerar sig i partier. Och där har ju skolan naturligtvis ett ansvar, det tycker jag vi har pratat om. Vi har ju fått tre jättebra exempel här från Visby, Örebro och Sundbyberg på hur man kan på skolorna faktiskt kan organisera någonting som gör att intresset växer och att elever får träffa politiker. Så att det där behöver ju många skolor fundera på. Hur kan man organisera någonting i skolan som gör att eleverna får det där mötet med politiker och lär känna partisystemet och vad som händer när man är aktiv i ett parti. Men det är naturligtvis också så att partierna själva måste anstränga sig. Mm. Det är ju inte så att eleverna ringer upp så där självklart, hej, kan jag få vara med i Miljöpartiet eller Sverigedemokraterna, utan man måste ju ut, man måste ju möta eleverna och ungdomarna. Så att vi är många som behöver ta ansvar för att den där viljan som faktiskt finns bland ungdomar, för det vet vi att det är många ungdomar som är engagerade i frågor som handlar om demokrati och medborgarskap, och ta tillvara det engagemanget. Och det kan skolan göra och det kan partierna göra. Mm. Tack så mycket, Peter. Det var inte meningen att avbryta det där, men vi ska släppa in Edvin Johansson, vice ordförande här på Sveriges elevråd också, i vår lilla diskussion. Vad anser du att Sveriges elevråd har för, kan man säga, verktyg för att engagera skolorna i demokratiarbetet? Ja, vi jobbar ju med att stötta elevråd runt om i landet, och vårt främsta verktyg är ju mötet mellan elevråden och skolpersonalen. Och alltså i vårt paket så alltså vi finns ju där och försöker hjälpa eleverna att ta plats på skolan och ge huvudmän och skolpersonal verktygen för att veta hur man jobbar med elevråd. Och det viktigaste för oss är att eleverna får ta plats i skolan och får vara med och påverka. Och vi har ju hört där med ungdomspartier och hur man engagerar, och vi hade kunnat ha ett jättelångt samtal om detta. Ja, verkligen. Väldigt mycket att säga där. Men hur möjliggör vi så att unga vågar engagera sig? Alltså inte bara i partier, men även känna, alltså, bara i skolan till exempel, att känna att man har ett inflytande. Ja, alltså jag tror att det finns så mycket saker man behöver göra. Jag är lite inne på det som Lena pratade om. Att man måste bli bättre i skolan på att våga bjuda in politiska partier. Att man måste prata mer om vad det faktiskt innebär att vara delaktig i demokratin i de klassiska partierna eller i ungdomsförbund. Och där så är det ju ett hinder som ofta finns med att skolor inte vill släppa in politiska ungdomsförbund. Så jag tror att man måste vara lite mer öppen. Ja. Ja. Ja, men tack så hemskt mycket. Jag har såklart fler frågor, men vi hinner tyvärr inte fler nu. Så jag säger än en gång tack så hemskt mycket till panelen. För nu ska vi då ha ännu en hälsning, fast den här gången från Elevernas Riksförbund. Hej, vi kommer från Elevernas Riksförbund, och nu i skolvalet har ju ni fått testa på att använda er röst. Men ni vet väl om att ni kan använda den rösten för att påverka skolan på riktigt? Ja, skolledningen har faktiskt en skyldighet att ge er elever inflytande i alla beslut som rör er på skolan. Glöm inte att kräva er röst. Tack för det. Och nu välkomnar jag tillbaka Rebecka Hinn, utvecklingsledare på MUCF. Tack så mycket. Nu är vi slutet med denna valvaka som har gått väldigt snabbt, skulle jag vilja säga. Men vad händer framöver för er på MUCF? Ja, men vi vill ju, som många har varit inne på, prata egentligen att man pratar demokrati och politik hela tiden. Och vi tycker att ni unga behöver veta att era röster har betydelse för vilket samhälle ni lever i här och nu och i framtiden. Och där har ni skolor en jätteviktig roll, i och med att ni är den plattform där alla unga faktiskt också finns. Och framförallt för kanske de elever som inte har med sig en stark demokratisk ryggsäck hemifrån. Och när jag satt och scrollade på den här hashtag skolval 2022, så kom jag förbi en rektor som uttryckte det väldigt bra i ett inlägg.
Hon sa så här kring deras skolvalsarbete, att det är självklart frivilligt att rösta, men kunskapen var obligatorisk för alla. Dit hade varit bra om jag. Ja. Men du verkar ändå nöjd. Det känns ändå som att ni ändå på en god väg dit kanske, eller? Ja, men det är jag. Ja. Jag är faktiskt jättenöjd. Och i det här skolvalsarbetet som vi har nu, så har vi en helt fantastisk erfarenhetsbank. Och vi har fått en väldigt fin kontakt med många skolor och andra myndigheter och kommuner. Och vi på MUCF vill vara ett fortsatt stöd för er skolor i ert demokratiarbete. Så nu tänker vi att det är viktigt. Det här är inte, vi ska inte se på valvakan som ett avslut, utan nu vill vi att det här ska vara ett avstamp för att fortsätta jobba med det. Och vi hoppas att ni ute på skolorna vill bygga vidare på era resultat också. Och att ni diskuterar vad betyder resultaten och varför blev det så här. Bjud gärna in en politiker eller ungdomsförbunden och diskutera tillsammans med dem. Och ta jättegärna stöd av vårt demokratipaket som är alldeles gratis. Och vad hittar man det då? Ja, men det hittar man ju på vår sida, muscf.se. Men jag tänkte en grej, sista här nu också. Vi är ju, det finns fina kopplingar att kunna lyfta det till EU-nivå också. För att redan i år så har vi Europaåret för unga. Och nästa år så är Sverige ordförandeland. Och året efter det, alltså 2024, så är det faktiskt dags för EU, eller valet till EU-parlamentet. Och då har vi förhoppningsvis också skolval 2024 i samband med EU-valet. Så vi hoppas ju att vi drar nytta av den här erfarenheten som vi har gjort från detta, eller tagit från det här skolvalet, och att vi jobbar vidare. Så till alla er som tittar, jag hoppas vi hörs snart igen. Och att vi fortsätter att stärka vår demokrati tillsammans med er unga. Tack för det, Rebecka Hinn, utvecklingsledare på MUCF. Och tack till er som har följt denna valvaka. Det är faktiskt redan dags att säga hej då. Och det gör vi med att avsluta med de här orden. Valdagarna och valvakan är över för den här gången. Men samtalen om demokrati och politik måste fortsätta. Här önskar jag att ni, Sveriges skolpersonal, fortsätter att ge förutsättningar för diskussioner, nyfikenhet och kunskap. Och jag önskar att ni, Sveriges elever, fortsätter att ta ställning, att göra er röst hörd och att bidra till en stark och väl fungerande demokrati. Vi är varandras framtid och det är upp till oss hur den ska formas. Ta gärna del av riksdagens skolmaterial som handlar om riksdagens roll, arbete och uppgifter. Det passar för undervisning i både grundskolan och gymnasieskolan och finns på riksdagens hemsida. Tack för idag.